kära svenska folket. Och vi vill från Öland, jag och hela familjen, hälsa till er och säga en härlig sommar ska ni ha. Och jag vill också med detta hälsa till Victoria, alla barn och barnbarn. Gratulerar Victoria för att hon fyller år i år. Och när det är sån här varm dag i vårt korta land, så njut av den. Men också ta hand om er. Drick mycket, sitt i skuggan, sätt på airconditionen och bara njut, så blir sommaren väldigt, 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 väldigt fin. Och nu ska jag ta det riktigt härligt och lugnt.